Hej allihopa! Hallå! Hej! Som ni önskade så står vi nu här med Anna igen. Ja. Och nu står vi här med fokus idag. Mm. För vad ska vi göra idag då? Idag ska vi börja med den första leken utav de sju. Och med tanke på att ni önskat att fokus så ska vara med på resan, så kommer vi ta honom med om den här resan. Ja, för det är så att fokus, han är ju ny, så vi har ju mer problem med honom än vad vi har med de andra. Både i hanteringen och i ridningen. Så därför tänkte vi att nu när vi ska göra de här sju lekarna med Annas hjälp, så är ju fokus en ypperlig häst att prova med. Ja, men först tänkte vi ta och reda ut här. Fokus är ju alltså vänster, nej högerhjärnan. Han har en liten högerhjärna, det vill säga det att han flyr hellre än fäktar. Ja, och de saker man kan urskilja på en högerhjärna, som sagt, det är att de springer hellre och sen så tittar de kanske 3 kilometer bort. Vad var det jag blev rädd för? Okej, det var ett löv. Då kan jag gå tillbaka. Så att det vi ska försöka med honom nu, det är att få honom trygg, säker och känna att ni har ledarskapet så att inga olyckor händer. Nej, precis. Och hur gör en vänsterhjärnad häst? En vänsterhjärnad häst, de tycker istället att det här var inte så... Det är inte så farligt, det här kan jag väl stå och göra. Och sen så, de brukar man oftast istället få motivera till att göra någonting för att det ska hända någonting. Ja, så man kan säga att Tage, han är mer en vänsterhjärnad häst. Ja. Och fokus mer en högerhjärnad då. Ja. Och sen så finns det något som heter introvert och extrovert också. Jajamän, och lilla fokus här, han har ju väldigt mycket så att han är yv i sina rörelser. Och då kan man också säga det, så att han har extrovert. Och medan då till exempel boppen har vi introvert, det vill säga lite försiktigare, rör sig inte lika fort, inte lika yvigt och behöver mer tid på så sätt. Ja, precis, och det kan ju vara bra att man lär känna sin egen häst, så man vet lite hur man ska jobba med den utifrån de här aspekterna då. Precis. Okej Anna, men nu i det här första avsnittet så ska vi leka den första leken. Jajamän. Och vad är det för lek? Den första leken, det är så att vi ska lära oss vänskapsleken, det vill säga att han ska förstå att sadel, träns, rep, vad vi än presenterar för honom, så är det inte farligt. Mm. Då ska vi se, det första vi ska göra med fokus, det är att vi ska hälsa på honom så att vi inte bara kastar oss över honom med pinnar och rep och grejer, för att då, som sagt, då kommer han att sitta i nästa talltopp här bredvid. Så att vi hälsar. Och sen så har jag noga med, vart har jag min energi någonstans? Beställer jag min energi precis så, då är den väldigt koncentrerad. På det här sättet kan man alltså flytta en häst om man så skulle vilja. Så jag är noga med att jag ställer mig på sidan och slappnar av lite grann. Och för att kunna hälsa. Så då ska vi be att du gör samma sak, du hälsar. Han brukar ha med godis. Och där ser ni också att han går gärna istället för att, ja men då tar jag nästa istället för att se om du kanske har godis. För att han slår över mellan de här två hjärnhalvorna. Och då tar han bara nästa, och det här kan göra att han blir lite bufflig, vilket jag har förstått att han också är. Mm. Och då har man till exempel då, för att inte få hästen över sig, så gör vi helt enkelt så att vi tar repet. Så slänger vi det på marken. När han väl skulle ta ett steg framåt, så gör vi också så att, då säger vi att nej, inte framåt. Jag vill inte ha det på mig. Men ni ser också att han reagerar väldigt kraftigt på väldigt lite. Mm. Mm. Och vi måste vara väldigt snabba med att släppa ögonblicket som han tar sitt steg bakåt. Ja, och det som Anna gör nu, det kunde ni se i vår tidigare film med Anna, där vi testar paralysekar på Tag och Boppen. Precis. Jag förstår inte riktigt så. Vad är det som händer? Och så att han börjar slicka som läpparna, det är helt och hållet med att han börjar tänka. Mm. Det jag väntar på att han ska göra, det är att han ska behandla det trycket jag ger med respekt. Och respekt, det får man om man tillämpar tryck på rätt sätt. Till exempel om det är så att man sitter i en polisbil eller sitter i en bil och sen så har man polisen efter sig. Om nu polisen blinkar, då kör man ju in till kanten. Det är alltså korrekt sätt att svara på tryck. Då ska vi se, då kan du gå fram och sen ska du se om det är så att du kan klappa honom överallt, lugnt och fint. Så ja. Men du ser att han är lite överallt, han tittar lite överallt. Och det är just den här oroliga delen i honom. De delarna utav hästen som hästen själv visar att det är okej, de håller man sig till i början. Man utmanar till exempel inte, har man en häst som tycker att det är jättejobbigt att man är runt hovarna, då kastar man sig inte på dem det första man gör. Utan då håller man sig liksom att
tittar man på hans ansiktsuttryck nu så tycker han att det är lite jobbigt för öronen åker bakåt, huvudet åker lite upp och så får han lite stirrande blick. Och han blir lite stel. Så han tycker det är ganska jobbigt. Så att då får vi hålla oss på kroppen och så låter vi bli benen. Där slappnade han av lite mer. Så då vet vi att han har det jobbigt med benen. Och vad jag har förstått på er som sagt var så har han jobbigt också till exempel med saker runt benen eller bommar och såna här saker. Ja. Ska jag testa med bakbenet också? Ja, prova så får vi se. Där får vi samma svar. Ni ser att öronen åker bak. Och sen så får han den här stirrande blicken som är alldeles tom. Och direkt jag klappar på rumpan så är, så är det helt okej. Mm. Så att han har problem med sina ben. Ja. Nu så har vi kommit till nästa steg här med fokus och det är att visa honom den här pinnen som Anna har. Och hur introducerar vi honom för den här, Anna? Vi introducerar den här pinnen som sagt att går vi emot hästen med någonting på det här viset, då vill nog nästan vem som helst flytta på sig. Ja. Och det märker vi att skulle jag göra så här, då flyttar han på sig och då tycker han att oh, vad du är läskig, vad du är jobbig. Mm. Så att det gör vi inte. Utan det vi gör är att vi ställer fram den så att han får titta på den. Just med tanke på att det här är något som är oerhört jobbigt för honom. Och det är helt okej att få bita och kanske domdera lite med oss. Det är helt okej just nu. Ja, den var rolig. För då först kan vi liksom börja ta den på halsen på honom. Och han tycker att det är helt okej. Ja. Men man tar det korta stunder. Trycker du för länge på hästen på det här sättet så blir det istället att då kommer man ner och säger att öronen åker bakåt. Han kanske höjer huvudet, han får en stirrande blick. Då går de till sitt lilla happy place. Mm. Och då vill de gärna vara kvar där tills det är så att man tar bort trycket. Så då tar vi bort den här pinnen och jag ställer mig lite längre bort istället. Bara för att han ska få det här utrymmet att liksom, okej. Okay. Den betyder inte så mycket den där pinnen egentligen. Mm. Så att det vi ska försöka göra nu alldeles strax det är att se vilka delar av kroppen klarar han av med att ta den här på sig. Mm. Ska jag visa den vid mulen först eller ska jag gå? Visa alltid alla saker först så att han vet, okej, det är den saken. Mm. Och då om han backar ska jag liksom bara med. Och vis, för att det är, annars så visar du att det är något, annars gör du en verkan utav det. Mm. När du håller upp en pinne, ja men då ska jag backa. Okej, okay. Tar du ner den då, då har han fått ett syfte med det. Ja okej, okay. När hon tar upp pinnen så ska jag backa. Men ni ser, han har den här igen. Okej, okay. Och så börjar huvudet att pendla. Följ med. Tar du den framför så kommer den att backa automatiskt. Där, ta ner den. När han stannar så stannar du. Och till slut så kommer han förknippa, okej, står jag bara still så betyder ju inte den här pinnen någonting egentligen. Duktig. Du ser, nu börjar han liksom att, okej. Och så kommer snart huvudet att sänka sig lite grann. Han är fortfarande så här med öronen. Ja. Ja, okej. Jag går lite grann till mitt happy place för han blinkar inte. Där blinkade han. Och så tar du bort den igen. Och vi kommer att ta den här första leken i två delar har vi bestämt oss för eftersom att fokus är så pass, alltså vi har så pass mycket att jobba med honom. Så hur ska vi avsluta det här nu, Anna? Så det vi kommer att avsluta nu som sagt var idag så kommer vi använda pinnen för att se att vi kan ta på kroppen på honom. Inte på benen för att det är fortfarande väldigt känsligt för fokus. Så att vi kommer se så att han accepterar att han kan slappna av, han kan sänka sitt huvud, han kan slicka sig runt läpparna och kanske till och med även att gäspa. Men ni ser på hans ögon och öronen som sagt, han tycker liksom att går han till sitt lilla happy place för att han blinkar inte. Så vi kommer snart att ta bort den. Mm. Och bara stå bredvid för att invänta att han ska smälta det här intrycket att det här är inte farligt. Och det är oftast det här som många som sagt, och som jag sa tidigare, många kommer känna att ja, men det här är som att titta på färgtorka. Men det här är det hästarna behöver, det är den här stunden utav avslappning som de kommer förstå att det här betyder ingenting, det är inte farligt. Och det finns så många saker i våran värld för hästar som är farliga, som inte händer till exempel när de springer lösa på prärien, utan det finns lite petflaskor som rullar över prärien, utan vi får vänja dem med de här sakerna. Mm. Fortsätter du bak på kroppen? Nej, inte på mig. Men nu börjar han titta och undersöka istället vad det är du gör istället för att stå helt still. Så att det är den här avslappningen man får vänta på, för att i avslappning så kan vi få form. Mm. I avslappning, från avslappning så kan vi lära oss saker. Så tar du bort den igen. Och sen så småningom så kommer det bli kortare och kortare pauser mellan de här sakerna som man gör. Mm. Och han kommer också visa när det är
okej att, ja, det här är okej. Mm. Och då blir korta automatiskt, kortare och kortare och kortare när man gör de här sakerna. Och till slut så blir det en rutin. För att då vet han redan, för att vi har lärt in. Och han kommer visa vart någonstans det är jobbigt, som ni ser. Han kommer visa vart någonstans det är okej. Okay. Och så blir den här stirrande blicken helt plötsligt igen. Då går han till sitt till det här precis. Mm. Man kan också avhjälpa de här, för att hjälpa dem ur de här. Det är att ta tag i repgrimman och göra en så kallad mental böjning. Mm. Och då ser ni att han börjar blinka igen. Mm. Han kanske följer mer, men då följer ni bara med tills hästen stannar. Mm. Men då får ni tillbaka den här blinkningen. Ni får tillbaka kontakten istället för att det inträffar en olycka som bara exploderar. Så att ni alltid känner att hästen är med er. Mm. För det är ett sätt att bryta. Även uppe på hästryggen så är det ett sätt att bryta. Att ta tag i tygen, böja den upp till höften för att få kontakten, att hästen viker med sig. Någonting man också alltid ska tänka på, det är att göra samma sak på båda sidor. För att hästar som sagt har ju två hjärnhalvor. Men de måste se det med tanke på att de ser så. Vi ser ju rakt fram, de ser ju sidled. Och deras synfält är annorlunda. Så använd och gör samma sak på båda sidorna utav hästen. Okej, då var vi klara med dagens lek och vi kommer som sagt att ta del två i en annan film, så ska vi träna lite, ja, men hemma själva, så att vi är lite mer redo för de andra grejerna sen. Ja, men precis. Men han har skött sig väldigt bra idag, så jag är jättestolt över honom verkligen. Jag vill också påminna om att glöm inte säkerheten framför allt, både för er och för hästarna. En olycka kan hända bara på ett ögonblick, så var rädda om er när ni jobbar med hästar, för det kan vara farligt. Verkligen. Och jag har dessutom skapat en egen spellista där vi har lagt upp alla våra filmer som vi har filmat Manna, och där alla filmer kommer komma upp. Så ni får gärna spana in den här om ni är sugna. Ja, och glöm inte bort att prenumerera på vår kanal ifall ni gillar våra videos. Så syns vi igen i nästa video. Det gör vi. Hej då! Hej då!